God morgon. Klockan är 7:50. Vaknade 6:20 idag, så jag börjar tidigt idag att filma. Det är en lite testa video och det är lite från olika boxar. Ja, det är inte så många produkter, men de ligger här i. Och en förpackning har jag öppnat. Men det är i alla fall en primer ifrån, vad heter det? Monoskin. En lystergivande primer med SPF. Men jag vet inte hur mycket SPF. Den ska jag prova. Och sen en beauty blender, tänkte jag. Original svampen, tror jag det. Beauty blender och en puderpuff från Brushworks. Den här är jag lite osäker på. Det är en brow soap. Alltså jag gör aldrig någonting med mina ögonbryn, men jag ska prova i alla fall, så får vi se. Och sen har jag en ögonskuggsboss från Luvia. Och en liten palett här från Lottie London. Och även ett setting powder ifrån Lottie London. Det är transparent puder. Och sen en liten blush ifrån NARS. Börja med att öppna den här kanske. Och beauty blender, så ska jag gå och vad skön den kändes. Ska gå och blöta den. Så där då har jag varit och blött svampen lite grann. Ja, svampen känns okej. Men vi ska börja med primern. En Illuminating Primer SPF från Monoskin. Ja, vi kör. Jag kommer nog säkerligen använda en matt primer eftersom, nej, primer, foundation, eftersom jag inte är så där att jag vill vara jätte lystrig. Jaha, den var vit. Åh gud vad den luktar illa. Nu när jag smetar ut den. Men gud. Alltså den här luktar. Är den gammal eller? Nej. Det var inte så länge sedan jag fick den. Den är ju oöppnad dessutom. Jag smetar ut den, men den luktade inget gott. Den luktar fruktansvärt. Typ härsket nästan. Ja, det var ju tur att jag provade den här själv. Och inte har gett bort den. Gud vilken tur. Den här kommer åka i soporna sen, kan jag säga. Det är för den luktar härsket nästan. Vart den lystrig? Och nu var det SPF i också, men jag kommer inte dra på mig tre fingrar med... tre fingrar med den här doften. Fy, jag vill gå och tvätta händerna. Fy vad äckligt. Ja. Jag får lukta så här då. Tur jag ska hoppa in i duschen sen efter det här. Ja, men nog om primer. Jag kommer inte testa den igen. Det för den luktade fruktansvärt, så vi skiter i den helt enkelt. Och hoppar in på brow soapen, i alla fall till brynprodukten. Jag är inte så himla high tech på brynprodukter överhuvudtaget. Men jag tänkte det kan vara kul att prova. Och jag har inte gjort någonting med mina bryn på 100 år. Jag har inte ens noppat dem. Så det kanske jag skulle ha gjort inför den här videon då. Men ja. Så här såg det ut inuti i alla fall. Så. Lite spegel och grejs. Oj, oj, oj. Hur kommer det här gå? Gnugg, gnugg. Gud, alltså jag har ingen koll på brynprodukter. Hur mycket man ska gnugga, hur mycket man ska göra.
man känner att det håller på att stelna i alla fall. Såg man ju verkligen hur mina bryn ser ut. Då ska jag ta på mig lite foundation och prova svampen, tänkte jag. Ja, svampen kändes bra. Den såg inte upp så mycket. Och ja, kändes bra helt enkelt. Jag kan inte säga så mycket mer. Vi fortsätter att ta på ögonskuggsbasen. Då är det en transparent, tror jag. Jo, det var det. Lägger väl ut lite på locket. Ja, den kändes ganska lös i konsistensen. Gjorde den. Det var lätt att applicera, det var ju applikator på. Så det var ju skönt. Ja, jag satte på det lite. Eller ögonskuggsbasen är fortfarande lite kladdig. Är den. Men nu dyker vi in i Lotte London lilla eyeshadow palette. The Rose Gold heter den. Jag gillar såna här små paletter ändå. De är lätta att ha med. Om man ska iväg. Så ser den ut. De matta. Och en rosa skimmer, tror jag. Ja, vi kör på det. Jag ska hitta en liten pensel. Och packa med. Jag vill nästan säga att den är lite fläckig, men nu är jag ovan med den här ögonskuggsbasen också. Så jag ska prova paletten med den jag brukar, eller som jag har använt ett tag sen också. Så det är då, efter mycket om och men, när de är ja, väldigt pudrig, rosa skugga, var det, men det gör väl ingenting. Men den var fin, var den, när den väl kom på plats. Som sagt var, så ska jag prova alla skuggor en gång till. Sen. Eller en gång till, det blir nog flera gånger till. Men så, nu ska jag bara trycka. Sätta dit lite skimmer, den rosa. Så där någonting, ungefär. Jag vet inte om ni ser så bra, men skimret var jättefint, det rosa. Och ja, det var lite lättare att sätta dit än de andra skuggorna. Och där då, då har jag tagit på lite mascara, lite concealer och sånt där. Så far ser jag ut så här. Det börjar på likna något, om man säger så. Det jag har kvar nu att testa, det är setting powder och en blush från NARS. Vi börjar med lilla blushet från NARS. Titta vilken söt! En pytteliten NARS här. Och så ser färgen ut. Den heter Orgasm, antar jag. Det är så stort på baksidan. Nu ska jag ta den här. Det skimmer i den, va? Ser det ut som. Nu ska jag titta upp här. Ja,
den var väldigt eller väldigt och väldigt. Den var lite skimrig. Väldigt fin färg. Som man verkar kunna jobba upp om man vill det. Jag tycker ju om hellre att det är lite för, när det gäller ansiktsprodukter i alla fall, bronzer och rouge, gillar jag hellre att jag kan bygga upp produkten än om det blir bara dött och så blir det världens färg. Jättefin. Väl lite glansig. Eller skimrig. Men inget konigt. Jättefin. Jättefin. Den här gillar jag. Den gillar jag från NARS. Yay! Ja! Jag har ingen highlighter, men nu när jag fick lite rouge på kinden här, vart det lite som highlighter. Nästan. Ja, vi går in på nästa, eller nästa, sista produkten. Det är ju lilla setting powder från Lotte Lund. Gud vad jag känner att mina ögonbryn är så här crusty, eller att de sitter liksom. Det är inte jag på mig. Så där. Skruvar vi igen den. Och så ut med lite produkt. Och jag kommer använda, jag har ju blivit lite kär i, eller ska jag ta en pudborste för enkelt skull? Det kan jag göra. Oj, gud vad jag hade ut produkt. Oj, oh, jisses. Jag tar en liten sån här pensel. Det har varit sjukt mycket produkt här i nu. Det var helt frukt. Oj, vad det dammar. Ser ni? Så mycket produkt var det. Ja, vi får väl se då. Nu var det ett tag sedan jag hade puder på det här viset. Jag sveper över hela ansiktet. Jag som gillar ovamatt, om man säger så. Det enda jag stör mig på med det jag provar idag, det är ögonbryna. För att jag råkade gå lite för nära med foundationen, så det syns ju liksom att det vart så här missfärgat, eller vad man ska säga. Men pudret var väl ganska okej ändå, tycker jag. Mattar ner lite grann. Så jag inte ser jätteglansig ut. Ja. Jag ska skruva på korken så går vi. Så här var det i alla fall resultatet av det jag har provat idag. Vi kan gå igenom dem. Jag ska hålla upp dem lite först här. Var det något mer? Nej, men jag glömde ju prova puderpuffen. Ja. Nu var det ju helt fel. Men så kan det bli ibland. Jag glömde puderpuffen. Så. Ja, jag skulle ju använda puderpuffen till setting powder. Det glömde jag helt bort. Ja. Ja, primern slänger jag i soporna på en gång. För den luktade inte gott. Och brow soapen. Jag är ovan. Jag ska testa fler gånger såklart. Men, och sen att det vart så här. Ja, jag gick för nära med foundationen. Så det vart lite konstigt. Här vid ögonbrynen. Jag vet inte om ni ser. Men jag ska prova det mer såklart. Ni får jättegärna säga vad ni tycker. Om det ser helt för jävligt ut. Eller om jag ska ge mig in på fler brynprodukter. Luvias ögonskuggsbas. Ja. Jag kan inte säga så mycket mer än att
Jag får se hur de sitter under dagen. Jag ska duscha mitt på dem. Men se hur de sitter fram till dess. Den här lilla paletten. Jättefina färger. Tycker jag. Dock väldigt pudriga. Men jag tyckte resultatet var väldigt fint. Det passar min typ av vad jag gillar i smink och sådär. Lite tråkig med nude rosa och sånt där, men jag tycker det är så fint. Lilla NARS, vad heter det? Blushet tyckte jag om jättemycket. Jättefin. Var det något mer? Ja just det, Beauty Blender var det. Ja. Vad kan man säga? Den sög inte upp så mycket produkt och jag gillar den. Gjorde jag. Att jag glömde lilla den här då. Men strunt samma. Ja. Nej men en liten testa video. Ni får jättegärna kommentera nedan om ni har provat något. Eller vad ni tycker. Eller bara vill säga hej. Så glöm inte att prenumerera. Så ni inte missar min nästa video. Och det blir också en testa video. Det blir lite såna på gång nu. Så får ni ha det så jättebra. Så ses vi. I nästa video. Hej då!